Hej, välkommen till en Roblox-video. Idag så ni ser jag lite på spel Roblox. Man kanske har 10 olika bussar. Den gamla bussen där fram. Den här bussen och den här bussen. Den senaste bussen där. Och på någon linje. Jag tänkte inte riktigt vilken linje det är. Men ja. Jag tänkte i alla fall köra den här bussen. Jag tycker det är fin. Vi ska bara... Hörru. Så jag öppnar dörren så kan jag komma in. Så, vi lyckades. Och gå in då. Så. Det är det. Jo, vänta. Fasen. Så, vänta på bussen såklart. Dag ska det vara. Så. Vilken nivå är jag från då? 123 jag visst, okej. Så. Hur gör det här nu? Vad heter det här stället? Jo, det är rätt. Okej. Sätter på lapparna så här. Kan vi... Oj, jag ska stänga dörren. Det är viktigt hur jag blinkar. Jag kan inte... Jag kan inte svänga för... Svängbuss. Så ja. Ska jag springa nu då? Jo, det kan jag inte. Nu är det hur jag blinkar på mobil. Dator kan man göra det i alla fall. Men sen när vi börjar på att spela så är det bara när man åker sånt. Sluta börja rulla. Tänk att dra ner och så kör vi det. Så vi bara ränner. Jag är inte säker på när jag tror det. Det är linjen 23 som jag kör just nu. Bromsar. Ska man det här upp. Så där. Nej, ska det. Nej, inte. Puss. Jag lyckades jag bara glömma. Jag ser inte riktigt. Tänk, lyckades jag se? Japp.
filmen. Kör min pratsurda för dig att se upp hur man ser ut så man inte gör en pratsurda. Okej, inte mitt ändå den. Men fram bak i alla fall. Så, lyckas du? Japp, kör. Det är lite knappt att gasa. Den gasar i alla fall, så det är... Det är bra. Vad här med sig? Stanna! Lite som du blir nu. Okej, nej, bara fram du. Bättre än ingenting, för sig. Vad är det man ska Jag vet inte hur man blinkar på mobilen. Dator är ju brukar på Q och E. Q som är så brukar vänta och E för höger. Så en bil vet jag inte. Jag förstod inte det heller. Så. Här. Pum. Pum. Lyckas för en ändå. Ja, vill du pressa på det? Japp, det här är sista håll på att säga. Okej. Okay. Här kan man försöka få en tullbana. Jag har sagt att det står det till med terminal. Så, där är vi nog tullbanan. Det här spelet heter Artura Bass. Eller Artura Bass. Jag tror det heter Artura Bass. Det står ju i titeln. Vad det heter. Vad det är. Ja. Då just nu i alla fall. Okej. Okay. Tyvärr den lite här. Det är 16:19 i verkligheten när jag spelar in det här. Så dags kunde nu när ni kollar på den videon. Alltså den här videon kommer jag öppna mer på. På 20 november kanske? Mm. Tror det kanske. Det är
Gud, men hur ska ens vända här? Jag tror nog det. Du kan stänga av dörren. Okej, då kör vi vidare då. Eller vidare, då kör vi tillbaka då. Till början. Okej, då. Jag har inte kört in det här. Jag backar inte för att inte köra in i bussplatsen heller. Så, backa. Så, det är grönt också. Så det var ju bra. Men, så, nej. Kör. Så. Kör. Som sagt, den här bussen är... Passar inte så snabbt. Så jag stänger mitt ändå, jättegud. Tycker du någon på sådana? Jag tycker den är ganska nice. Det finns tre olika bussvagnar som jag spelar. Jag tror den här. Ja, det är väl det. Jag tycker den är nice. Man har inte det. Ja, så nice. Och det vi ser att vi gör en video på det spelet så kommer du att köra en av de andra bussarna. Kanske om vi ser en video efter den så kanske en tredje och sista. Kanske om vi ni som är kan, inte jag. Så. En tid. Evening. Vad är det för att säga? Stäng dörren. Alldeles stängda. Japp. Checka bort om det är bra. Var är solen? Klockan är på. Lyckas göra också, eller vad är det? Nu vet jag vad det är. Hur är det? Vad ska jag åka?
svarar du? Jag försöker öppna dörren, jag kan inte. Du kan se öppna. Nej, det är inte dörren här. Den här handblåsen funkar ju inte. Hör du? Men sluta. Men stäng bara. Inte. Handblåsen funkar inte. Jo, vi är tillbaka i början. Eller, typ, så kör vi nog inte så. Hörru. Så, han funkar bra. Låt oss höra helst på spamma på bromsen. Nej. Sluta. Kan jag kanske höra. Du kan köpa en annan dröm här. Då går jag till början. Då har man den där bussen. Jag försöker köra. Stamma.
계속 토리아는 여러분들도 좀 그러니까 왜 이렇게 투어 약간 투어 제가 투어 우선 홉 아니 뜨다 슬다 홉업이 뜨다 오이 아니 그냥 트랩 으트 Så. Nu kollar på sen. Ja, det är nice. Så är det här. Hellenic Transport. Join a group today. Ja. Ja, det är. If you want to see your head in a game, feel free to message me. Okej. Okay. Det var i alla fall allt i den här videon. Prenumerera, likea, kommentera. Och det gäller. Så ses vi i nästa video. Som kanske blir en annan Roblox-video. Jag är inte säker. Men ja. Jag får den här videon så. Hej då. Oh. Tåg. Hellenic. Let's play now.